Svenska kyrkan ingår i en av världens största biståndsorganisationer. Vi arbetar med bistånd och med att hjälpa människor till utveckling. Vi vill visa vår kärlek och vårt stöd, oavsett var i världen vår hjälp kan behövas. Långt borta eller nära, det spelar ingen roll. Vi är övertygade om att vi tillsammans kan förändra världen och finnas till hands där vi kan hjälpa en medmänniska.